Nu ska vi jobba med talkamrater tillsammans med Numicon här. Då är det så att man kanske har jobbat upp till talet 9. Och kan man fråga eleverna vad kommer det för tal sen? För det är lite speciellt just med talet 10. Vi har ju jobbat då från 0 till 9 och lärt känna alla siffror. Och när man jobbar med talkamrater så är det ju att man utgår från ett tal. Till exempel då 10 som vi har kommit till här nu. Och så ska man lära känna delarna. Man delar ut den här talet 10 till eleverna. Och de kan lägga det här på basplattan. Och sen har vi den här talraden framför oss. 1-9. Av de talen ska de bygga så många 10 som de kan. Tar man till exempel 9 så gäller det ju att det var det största talet. Och då kommer de se ett mönster att då tar vi det minsta här, en etta. Tar jag en 6 så gäller det att se här, det fattas någonting. En 4. Och en 7, då behöver jag, ser jag här ett udda tal. En 3. Och så har jag de sista kvar. Och då är det 5. Och då måste jag hämta en 5 i min lilla påse. För här har vi tvilling plus 5 plus 5. Och sen så hittar vi en 2 och då gäller det att komma på vilket tal som saknas för att det ska bli en 10. Och då ser vi att här har vi alla talkamraterna från 1 till 10. Då har vi delat upp talet 10 och sen är det tanken att barnen ska beskriva med ord hur de har byggt. Att en 10 behöver ingen talkamrat. Det är alltså nollan som är ingenting. En 9 behöver en 1 och en 6 behöver en 4. 7 och 3 talkamrater, 5 och 5 och 8 och 2. Så här kan vi prata om hur vi har byggt och då får vi både tänka addition och subtraktion. Man kan också använda det här. Eleverna får hemliga påsen. Här i ligger talblocken. De kan vara 2 och 2 eller 1 tillsammans med läraren. Och får uppdraget hämta talkamraten till talet 7. Och då känner man efter. Och här hittade jag en 3. Och då tar jag min 7. Och så ser vi här om det går att bygga en 10. Och är man inte säker på att det blev en 10 kan man lägga på. Och se att de är lika stora eller bredvid. Så man kan träna in det på många olika sätt. Och den här hemliga påsen kan man använda till väldigt mycket. Även till talkamraterna och talet 10. Och när barnet sen beskriver vad är det som är speciellt med talet 10. Så brukar det vara så att de kommer fram till att det som är speciellt med talet 10 är att man behöver ut 2 siffror när man ska skriva det sen också. Lite olika sätt att lära känna talet 10 genom Numicon.